Det var under gårdagen som Anita Gimvalls kåta i Vindelfjällens naturreservat brändes ner av Kronofogdemyndigheten. Bakgrunden var att länsstyrelsen menade att kåtan var ett olovligt nybygge i ett naturreservat. Anita Gimvall däremot menar att det var frågan om en renovering av hennes förfäders kåta. Reaktionerna på kåtbränningen har varit många och nu får Anita stöd av bland andra kultur- och demokratiministern. Jag är fylld av tåga och av ilska att driva kampen för samernas rättigheter och möjligheter i FN, men framförallt här hemma i Sverige där mycket arbete återstår. Jag utgår från att du har sett tv-bilderna på när den här kåtan brinner. Vad kände du när du såg det? Jag kände sorg, vrede.